Klockan 6 så är det livestreaming med Hawks. Det är sedan gammalt, som farsan sa. Tjena Peter. När vi hämtar ut bilen här så går Mattias på dass inne och är, så han har blivit inlåst. Nej. Jo. Är han här? Ja, det, nu kanske larmet går om du... Ja, där är du. Ja, vad bra. Ja, ja. Inga problem. Hej då. Ja, okej, okay, tack. Det är klart. Ja, det är bra. Nej, husar, Johan. Husar? Nej. Du hast, ja. Du hast mich. Du hast mich. Ich spiele ein Schwarz. Ich spiele ein Schwarz. Ich spiele ein Schwarz. Blockflöjt. Edelweiss. GPS. Det var bara att trycka på. Skriv Lidköping. Tryck in det. Jag har ju inte det med. Kan du bara söva och dra igen truten? Vi ska inte svänga här, va? Jo. 800 meter. Nej. Har vi nu åker vi till Stockholm. Ja, men 47. 47 väst ska vi till. Här är rätt. Ta vänster. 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 GPSen. Har jag den nere i fickan? Men dra igen den här bröjtaget. Det är väl mycket bättre liksom att du har men GPSen. Men hur står du här? Ren jävla tur. Ren jävla tur. You are my friend when I'm in need. Life is hard to be a party when you're still young. Who's gonna have your back when it's all done? It's all good when you little have your fun. Can't be a fool, son, what about a long run? Looking back on his only dimension. Sonny not giving her an answer. She was after my incarceration. I want to show the nation. Välkomna. Han verkar ju jävla trevlig. Ja, jag är inte härifrån. Du är norrlänning. Nej, Närking. Närking? Ja. Inte så bra på dialekter tydligen. Nej. Nej, mattan, det är fast. Det är ja, kört. Upp igen då. Nu. Ja. Trampa den med foten bara. Det är det. Bara sticka ner där. Ja. Liksom fastkilad i ett hörn kan man säga. Har jag helt slut? Den är tung. Ja! Jonas, du... Oj. Jag sitter lite matta där. Sen på band, är ni redo för lite skön musik? One, two! One, two, three, four! Det var ju många som undrade om det var en trevlig svensexa. Jo, det var det. Jag drog i en liten lårkaka här. Det var väl... Tror, det var väl en fotbollsmatch här för mig. Det kallar jag fram. Starry night with a bow to the
Vad visa? Jo, här kör jag. Så har jag satt in lite fransar och kaktusar och grejer. Just det, vänta. Fransarna, du ganska mycket fransar på dig på scen för tiden. Ja, men jag tycker det är rätt cool alltså. Ja. Håken. Håk? Ja. Ska vi berätta det kanske för om vi har några yngre titt här, vad en håk är? Det blir fetare blandning, alltså mindre luft och mer bensin, tror jag. Så att bilen startar lättare. And the world will be as one. Oj, nu startar. Jag måste ju håka, jag sover. Okej. Den där svarta röken. Ja, men det är bara i början när man har choken innan. Alltså. Är det choken som gör det? Ja, det är det. Det är bloody choke. Det är en som vet hur du ska leva och det är du. Vi lever bara en gång och en gång igen en dag. Att det finns bara en som vet hur du ska leva och det är du. Och vi lever bara en gång och en gång igen en dag. Skaffa makeup. Men du måste ju raga dig innan. Ja, men det gör jag imorgon. Jag vill ju streamen är imorgon. Ja, men du får inte blunda sådär som en idiot. Ja, men vad fan, störs inte det här? Titta nu. Ja. Influencer. Sponsor by L'Oreal. Vem fan tror du att du är? På dig så tar du ju lite försiktigt med mig. Trycker du ner? Ja, det är mycket mer att få det och få ner alltid. Fan! Svin! Ricky was a young boy. He had a heart of stone. Learn how to find any way. This thing up to the man. Hostile! Good. Ja, kör vi. Ta bort dig! Det är så jävla långt upplopp på Halmstad. Helvete. Vi förlorar. Vilken var det? 12? Det var ju klart. Den var för hårt saltad, den banan. Det ser jag lång väg.